Chicago-skolan Naperville Central High låter sina elever träna pulspass 20 minuter varje dag, alla dagar i veckan. Sen har de teoretiska ämnen såsom historia och matematik. Och effekten är slående. Sen skolan började med det här har de höjt sina resultat med 40%. Och när deras sjundeklassare nyligen var med i en stor internationell tävling i naturkunskap och matematik kom de på 6:e plats i matematik och 1:a plats i naturkunskap i världen. Rörelse skapar bra förutsättningar för lärande. Jag heter Lena Winkvist och det här är min kollega Annika Nilsson. Vi har under de senaste åren arbetat med att undervisa hjärnsmart. Och i det så ingår det att man någon gång ungefär efter 20-30 minuter ser till att ställa sig upp i klassrummet för att öka vakenhetsgraden. På senare tid har vi lagt till så kallade brain breaks, alltså en pulshöjande aktivitet i den här pausen. Och vi har faktiskt fått mycket mer effekt än vad vi hade väntat oss. Vi har märkt av både ökad koncentration och ökad fokus efter de här pulshöjande passen. Och att vi rör oss allt mindre är ju ett problem för hjärnan och lärandet. Och tittar man över hela mänsklighetens historia som sträcker sig över ungefär 1 miljon år så har vi levt ungefär 990 000 år i ett jägar- och samlarsamhälle för att sedan leva ungefär 10 000 år som jordbrukare. Och i och med industrialismen så ändrar vi vårt rörelsemönster för att inte prata om de senaste 20 åren då vi har börjat leva ett väldigt mycket mer stillasittande liv. Och om man skulle överföra hela mänsklighetens historia till ett dygn så innebär det att vi har levt i jägar- och samlarsamhället ungefär från klockan 00 till 23:40 och det gick man mellan 15 och 17 000 steg per dag. För att under jordbrukarsamhället då, som fortsätter från 23:40 till 23:59-40 någonting. Och då gick man ungefär 18 000 steg per dag. Och den lilla snutten som är kvar av det här dygnet är egentligen vårt moderna samhälle där vi går ungefär 7 000 steg per dag. Så på väldigt kort tid har vi ändrat vårt rörelsemönster väldigt kraftigt. Så vi har en kropp. Och en hjärna som är anpassad för väldigt mycket mer rörelse än vad vi får in i vår vardag. Och att det är bra för kroppen att röra sig och för muskler och hjärta, det har vi vetat länge. Men hjärnan tycks vara det organ som faktiskt förändras och förstärks mer än något annat organ. Det har visat sig att rörelse och fysisk aktivitet faktiskt är gynnsam för alla våra tankemässiga förmågor. Såsom koncentration, kreativitet och minne. Men även stresståligheten och välmåendet ökar. Så då kan man tänka, hur mycket måste man då röra på sig för att det ska ge någon effekt? Ja, vill man få den absolut högsta effekten, då ska man röra sig ungefär 45 minuter 3 gånger i veckan. Så pass mycket att man får upp pulsen och blir lite flåsig. Men faktiskt är det så att även lite rörelse ger stor effekt. Så lite som 4 minuters pulshöjande aktivitet ökar faktiskt fokus i klassrummet. Och då kommer vi in på den första, eller en av de positiva effekter som rörelse har på hjärnan. Och det är att det förbättrar vår koncentration. När vi ska lära oss någonting nytt så måste vi rikta hela vår uppmärksamhet mot det vi ska lära oss. Annars så störs inlärningen. Och i ett klassrum idag så är det en mängd olika distraktioner som elever som liksom stjäl elevens uppmärksamhet. Det kan vara allting från Instagram till knacka på dörren, någon kommer för sent eller Snapchat och så vidare. Och de eleverna med en god koncentrationsförmåga har större möjlighet att hålla undan de här distraktionerna och fokusera på den uppgiften eller det de jobbar med. Och det är ju faktiskt så att man kan mäta koncentrationsförmågan genom någonting som kallas för ett flankertest. Och det innebär att du får se en rad med pilar. Och sen ska du ange åt vilket håll pilen i mitten pekar, om den pekar åt höger eller om den pekar åt vänster. Och det här är en ganska mental komplex funktion för hjärnan att genomföra. Och den kan egentligen liknas vid att eleven ska hålla fokus på sitt arbete och stänga ut andra distraktioner. Och där har det visat sig att personer som har god kondition presterar bättre på flankertestet.
Och man har till och med testat då, man har låtit en grupp promenera 45 minuter i veckan, 3 gånger. Och så har man haft en kontrollgrupp som har stretchat 3 gånger i veckan under 45 minuter. Och det visade sig att den här promenadgruppen presterar bättre på de här koncentrationstestet och flankertestet. Men även så lite som 4 minuter ger faktiskt effekt. Då har man gjort studier där man låter barn höja pulsen under 4 minuter. Och efter det så har de blivit bättre på att hålla undan distraktioner och har presterat bättre på det här flankertestet. Och det här kan vi ta med oss som ett argument när vi håller våra brain breaks. Så, hur påverkar det då vakenhetsgraden det här med fysisk aktivitet? Man kan säga att vi är fast med en savannhjärna, det vill säga en hjärna som egentligen inte har fått någon större uppdatering på 40 000 år. Alltså en hjärna som är anpassad för en helt annan miljö än den vi har idag. Hjärnan utgör ungefär 2% av vår kroppsvikt, men drar så mycket som 20% av vår energi. Så det är inte konstigt att hjärnan gör allt för att spara på energin. Om man suttit still, passivt, i mellan 20 och 30 minuter, då kommer det gå liksom en signal till hjärnan som säger att nu passar vi på att spara energi. Nu verkar det inte finnas något hot, vi verkar inte behöva fly från någonting, utan sänker vakenhetsgraden för att spara energin. Och det passar kanske bra på savannen, men det passar inte så bra som idag. Om man har gjort test på det finns ett gammalt experiment där man har tittat på militärer som har övervakat en radarskärm med en röd prick som de skulle följa. Det är ett väldigt passivt och stillasittande uppdrag. Och man har också sett att vakenhetsgraden hos de här militärerna sjönk väldigt snabbt och även reaktionsförmågan blev försämrad väldigt snabbt. Man kan översätta det här försöket eller experimentet på militärerna till elever som sitter still i ett klassrum och lyssnar på information. Gör de inget aktiv så kommer även deras vakenhetsgrad att sjunka väldigt snabbt och även deras reaktionsförmåga. Så då kan man tänka, jaha, hur gör vi då för att väcka den här savannhjärnan för att hålla uppmärksamheten? Ja, som pedagog kan man till exempel förvarna om att någonting ska hända. Nu kommer vi snart att, om en liten stund ska vi, kommer att öka vakenhetsgraden något. Men det absolut bästa är ju såklart att faktiskt resa sig upp med jämna mellanrum. Om du reser dig upp så ökar vakenhetsgraden bara i själva det här att kroppen får en signal eller hjärnan får en signal om att det kommer hända någonting. Du kanske måste vara redo på att springa eller någonting. Och då kommer kroppen att vakna till. Lägger man till ett pulspass där så ökar du verkligen vakenhetsgraden. En annan positiv effekt av rörelse är att rörelse ökar vår kreativitet. Och det finns ju en rad kända stora personer som kan kopplas både till rörelse och stora kreativa idéer. Det sägs att Darwin utarbetade teorin om arternas uppkomst genom promenader, att Einstein kläckte relativitetsteorin under en cykeltur och att Apples grundare Steve Jobs föredrog promenadmöten för att få kreativa och nya idéer. Men om vi ska koppla rörelse till en ökad aktivitet måste vi kunna mäta kreativitet. Och det kan man göra genom att mäta vårt divergenta tänkande. Och det handlar om att vi tänker vitt och brett och hittar olika lösningar på ett problem. Och ett klassiskt exempel skulle kunna vara hur många användningsområden kan du hitta på med ett gen? Och då kanske man säger så här, ja man kan göra ett litet halsband och så kan man göra ett lite större halsband och så kan man göra ett jättestort halsband. Det är egentligen inte att tänka kreativt för det är inte olika lösningar på ett problem. Men om man däremot skulle säga att man skulle kunna skapa då ett halsband eller göra ett grytunderlägg eller kanske en ampel att hänga en blomma i så har du hittat olika lösningar på problemet. Det här görs under tidspress och personer som är kreativa presterar i regel då väldigt bra på det här testet. Så då är frågan, om vi rör oss kan man då mäta att kreativiteten ökar? Ja, det har man då testat även på människor. Man ville se hur på Stanfords universitetet lät man studenterna en grupp gå omkring under en stund i Stanford-miljön. Och så lät man en annan grupp vara stillasittande. Och därefter så gjorde man ett test. Och då visade sig att gruppen som hade varit ute och promenerat, de presterade 60% bättre på testet än gruppen som hade varit stilla.
Och då tänkte man att det kanske är den här vackra Stanford-miljön som gör att man blir mer kreativ. Så då gjorde man om försöket och sen då drog man runt ett gäng i den här vackra miljön på rullstolar. Så de satt still, men de var i den fina miljön. Och ett annat gäng då fick gå på löpband och stirra in i en cementvägg. Och så gjorde man om testet. Och då var det fortfarande så att de som hade rört på sig men bara tittat in i en vägg presterade betydligt bättre på testet än gruppen som hade blivit runddragna i rullstolar. Och vad det här beror på, det vet man inte riktigt. Man tror att det har att göra med att blodflödet ökar i hjärnan. Men vad man vet är att effekten sitter i ungefär 2-3 timmar efter man har rört på sig, vilket gör det ypperligt att göra svåra teoretiska saker efter man har rört på sig. Men efter 3-4 timmar så har effekten klingat av. Då kommer vi till rörelse, fysisk aktivitet och hur det påverkar minnet. Och då vill vi börja med att säga någonting om hjärnans minnesstation som heter hippocampus. Och hippocampus är aktiv när du skapar nya minnen. Och du har en i varje hjärnhalva, den är ungefär stor som en tumme och ser lite ut som en sjöhäst. Och hippocampus betyder ju också sjöhäst. Och när läkare opererade bort hippocampus på en man som led av grav epilepsi så kunde han efter operationen inte bilda några nya minnen. Men däremot kunde han minnas det som var före operationen. Så hippocampus är ju vår minnesstation. Och när vi lär oss någonting nytt så brukar man säga att det bildas och skapas nya kopplingar i hjärnan. Och det kan man förklaras som att hjärnceller pratar med varandra genom att de skickar en elektrisk impuls till varandra via utskott från cellerna. Och har man då många utskott på cellerna så har man en ökad förmåga till en god och effektiv kommunikation. Så hela tiden när du lär dig någonting nytt så skapas nya kopplingar och hjärnan förändras och formas om. Så tillbaka till minnesbyggaren hippocampus. Hippocampus både krymper och växer. Hippocampus är som störst när vi är ungefär 25 år och därefter så krymper den med 1% per år. Normalt sett har vi en nybildning av hjärnceller i hippocampus med ungefär 700 hjärnceller per dag. Men när man tittade på möss som sprang ett motionshjul så kunde man se att de fördubblade sitt antal nya hjärnceller per dag när de rörde sig jämfört med en kontrollgrupp som inte rörde sig alls. Det visar sig alltså att fysisk aktivitet får hippocampus att växa. Man testade det här även på människor och då hade man en grupp som man lät promenera 3 gånger i veckan i 45 minuters pass under ett helt år. En kontrollgrupp fick stretcha 3 gånger i veckan i 45 minuters pass. Hippocampus visade sig växa med 2% hos promenadgruppen jämfört med stretchgruppen där den krympte 1% per år precis som den brukar göra. Och promenadgruppen presterade också bättre på minnestest som man gjorde efteråt. Och då kommer vi in på pulsträning och minnet. Och ska vi nå den absolut bästa effekten så handlar det om att träna fysisk aktivitet över en längre tid. Återigen, vi har 3 gånger i veckan mellan 30-45 minuter och över några månader för att få den bästa effekten. Men faktum är att man även kan få effekt direkt faktiskt. Om du ska lära dig glosor och ut och promenera så kommer du minnas ungefär 20% fler glosor om du tränar in dem när du är under rörelse i din promenad. Och allra bäst har personer presterat på minnestest när man har tränat precis innan testet. Då vet vi att hippocampus växer av fysisk aktivitet. Och samtidigt så pumpar cellerna i hippocampus ut ett mirakelämne som kallas för BDNF. Som står för Brain Derived Neurotrophic Factor. Och det här ämnet är en slags mirakelmedel för inlärning och lärande. Och det gör att antal utskott och kopplingar mellan cellerna ökar. Och man kan säga att det stärker kopplingarna mellan hjärncellerna och förbättrar minnet och inlärningen. Så hur påverkar då fysisk aktivitet stresstålighet och välmående? Jo, det är så här att i vår savannhjärna så fungerar det så att stress ökar kortisolhalten. Och det är ju för att
vi helt enkelt ska bli beredda att fly. När kortisolhalten ökar av någonting som är ett hot så kommer vårt hjärta att slå snabbare och våra muskler göra sig redo för att fly. Och det är för att när liksom hjärnan är gjord för att hoten ska bestå av någonting som måste fly från eller slåss mot. Fortfarande så reagerar ju hjärnan på samma sätt att utsöndra kortisol och hjärnan får liksom hjärtat att slå hårdare. Men nu är hoten av en annan art. Det är kanske att du ska redovisa inför klassen eller att du ska skriva ett prov. Men stress har den påverkan på oss att det försämrar arbetsminnet. Det gör att vi kommer att lösa problem, läsa och räkna matte mycket sämre när arbetsminnet är upptaget av stress. Stress försämrar också förmågan att plocka fram långtidsminnen. Även om vi vet att det finns där så kan vi inte plocka fram det för att stressen tar över. Och om man går för länge med ökad kortisolhalt så kommer du i förlängningen kunna drabbas både av depression och utbrändhet. Därför är det inte bra för kroppen. Så hur gör man då för att lösa det här problemet? En av lösningarna som har visat sig är ju faktiskt motion och fysisk aktivitet. Träning minskar kortisolhalten och gör oss motståndskraftiga mot stress. På så vis att varje gång som du tränar mot pulshöjande, till exempel löpning, så kommer kortisolhalten att öka för att kroppen tror att du flyr. Men när du slutar så kommer kortisolhalten att sjunka lite under där den var tidigare. Och varje gång du upprepar den här fysiska aktiviteten så ökar halten lite mindre och sjunker lite mer varje gång. Alltså övar du upp din stresstålighet och motståndskraft mot stress. Och det har visat sig då att människor som har bra kondition och är fysiskt aktiva är mycket mer motståndskraftiga mot stress. Man gjorde experiment på barn i skolan i Finland där man försedde dem med stegräknare och sen så utsatte dem för olika tester där man mätte deras stresstålighet. Och de barnen som hade tagit många steg var mycket mer motståndskraftiga mot stress. Vissa verkade nästan immuna mot stress. Medan de barnen som tog få steg och var mycket stillasittande var mycket mer stressade vid provsituationer. För den som hatar att träna kanske man tänker så här, usch vad jobbigt att höra om alla dessa fantastiskt positiva effekter som träning har på hjärnan och på lärande. Men tänk inte så. Varje steg räknas. Varje gång du väljer att ta trappan istället för hissen, eller varje gång du väljer att promenera eller cykla istället för att ta bilen eller bussen. Och vår utmaning är att vi lever med en omodern hjärna, kan man säga, i en modern värld. Vår hjärna är anpassad för ett liv på savannen där vi fick springa för att jaga mat eller springa för att undvika att bli mat. Och det är den utmaningen som vi måste hantera. Och med Brainbreaks i klassrummet så tycker vi att storheten är att det är väldigt små moment som du tillför i undervisningen. Det kräver inte mycket planering och det tar inte mycket tid, men ger positiv effekt på våra kognitiva förmågor. Och dessutom så får barnen en ganska trevlig och rolig stund i klassrummet. Avslutningsvis vill vi uppmana att berätta för eleverna om de positiva effekterna på hjärnan och lärande av motion. Så att eleverna kan ta över sitt eget lärande, ta ansvar för sitt lärande och välja kloka strategier och göra kloka val. Kanske välja att ta trappan istället för hissen. Eller kanske till och med snurra på sig löpardojorna ut och springa lite grann. Men nu har det gått ungefär 20 minuter, så då är det dags för Brain Break.